Hej kära vänner! Idag är det kräftskiva. Så jag tänkte att ni ska få vara med mig när jag gör ordning. Vi ska börja med att dekorera. Så vi ska dekorera här. Kräftkalas. Det blir inte så många, det är bara vi och en familj till som ska roa oss lite. Så barnen kan leka och vi vuxna kan prata lite, för vi har inte setts på ett tag. Jag tänker att vi börjar med att ta fram det gamla pyntet. Här har vi brukar ha kräftskiva för familjen. Det har vi inte haft i år. Men däremot så brukar jag spara kräftgrejer som fortfarande är hela. Och det är ju toppen, för då har man lite kvar, så behöver man inte köpa allting nytt varje år. Oj. Jag tror att vi ska hänga den där någonstans. Yes. Knivar skulle jag rekommendera. Men jag tycker nästan de här till och med är lite bättre. Vi är fyra vuxna idag, så det är perfekt. En var av varje. Hattar i påsen. Perfekt. Gamla tallrikar. De tror jag inte vi kommer använda, för jag har köpt nya. Hur många det är? 2, 4, 6, 8. En för lite. Då får de kvar där. Eller nej, vi har en där. Då skulle vi kunna använda dem där i år. Så blir vi av med dem. Bra. Är det här lite overkill för två familjer? Ja, den sparar vi till nästa år. Yes. Ställer jag här. Ska vi se om ni kan se. Om jag kan få upp någon girlang. Tror jag blir bra. Nu ska vi sätta upp den här lampan. Jag tror vi tar den i köket. Hittar ingen plats i köket, så den får vara här i hörnet istället. Lite gillang i taket. Då ska vi se vart vi kan hitta plats till de här sakerna. Kanske en boll i hörnet. De här tre på lamporna i köket. Och den sista någonstans i hallen. När gästerna kommer. Blev inte för avancerat. Lite lagom. Då ska jag ta tag i dukningen. Det är frågan. Men jag tror att barnen får sitta här borta i hörnet. Så. Så sitter vi vuxna på den här sidan. Så där. Det var det vi hade från tidigare. Jag älskar ju att dekorera för fest, alltså. Jag tycker det är så roligt att ha gäster över. Men jag har faktiskt inte gått bananas inför den här kvällen. Utan jag har köpt lite tallrikar och sånt. Men det hade vi redan, så det blir lite lagom idag, tror jag. Min kompis Sanna, hon smsade faktiskt mig och så sa hon: Katrin, gå inte överstyr nu, utan gör det lagom. Jag tyckte det var ganska roligt. Eftersom att jag tycker om att fixa och dona och göra det lite väl mycket kanske. Då ska vi se. Jag tänker de här små tallrikarna som jag har köpt. De kanske man kan ha till... Vi ska åka och köpa det för er för. Ska vi köpa lite kex och ost och sånt. Jag tänker att det kan vara bra att ha en liten tallrik till. Så. Så tar jag den här gamla stora som jag hade två kvar av. Som man kan lägga skalen på. Alltid bra.
sen tar vi servetter. Glas. Barnens klara. Titta, det här blir väl mysigt, va? Uppläggning för vuxna. Yes, jag tror det blir bra. Så där, nu är jag ganska nöjd för nu. Så nu tänker jag att vi åker och handlar. Så mycket folk i affären. Jag verkligen avskyr hur mycket folk i affärerna. Alla ska handla idag tydligen. Hela parkeringen är full. Det är jättemycket folk där inne. Andas. Gästerna kommer om en och en halv timme. Jag måste hem och börja laga mat. Här är något ni inte fick se. Jag var inne på Rusta först. Och då hade de halva priset på så här grejer. Jag kunde låta bli att köpa sådana till barnen. Och ett par glasögon till mig själv. Är ni med? Hallå! Vad snygg jag varit. Jag tror att barnen kommer att gilla det här. Hallå! Ja, de ska jag på mig när de kommer hem. Så, nu till det här då. Här har jag det som behövs till pajen. Tror jag. Jag köpte färdig pajdeg för jag orkar inte göra paj. Oj, oj, oj. Jag satte mig en stund och bara dåsade till. Vad trött jag blev. Ja, men nu ska vi i alla fall börja med pajen. Så att maten blir klar ganska snart när de andra kommer. Pajskalet ska in i ugnen en kvart innan man ska ha i ingredienserna. Så det känns som att, ja, men det kan vara bra att börja med det då. Det är sånt här inte så himla smidigt. Man kan köpa färdigt. Alltså det är väl egentligen inte så svårt att göra själv. Men stressad människa som jag är har inte tid med sånt här. Göra paj liksom. Pajdeg. Det kanske skulle vara bra för mig ändå. Att göra det. Sådär va. Så. Nu tänker ni. Hon har ingen aning om vad hon gör. Nej, något sånt. Paj brukar jag faktiskt kunna göra. Jag brukar inte vara så här dåligt med pajdegen. Men. Nu är det så att då. Jag vill bara lappa lite. Så blir det nog bra. Så. In i ugnen. Medan pajen är i ugnen. Så ska jag snabbt göra mig i ordning lite grann. Byta om. Och kanske ha något smink på mig. Ta-da! Yes. Lite längre ner. Jag är färdig. Nu är det dags att ta tag i där vi ska äta och se vad vi ska ha i pajen. Då ska vi se. Jag vill ju gärna ta ut klart pajen innan gästerna kommer. Även om vi sa att vi skulle laga mat tillsammans. Så kan ju vi göra övrigt tillsammans. Barnen ska ha... Nu tror jag barnen kommer hem, varför? Så, det var barnen som kom hem.
Men de klingade på dörren. Ja? Jag är jättestiva. Ja? Stycken blir det. Ja, så många blir vi. Ska ni hjälpa till? Ska jag öppna den? Kan du öppna? Mm. Bra. Följer ni tomaterna där då? Det här då? Ja, jag tänkte att vi använder såna till att ha salladen på. Så har vi ett litet fat till er. Ett stort fat till er. Här. Och så ett fat till oss vuxna här. Det blir väl bra, va? Men inte det gabbel. Ja, men ni, alla barn har den på den sidan av sitt bord. Och vi bara vuxna har den. Och den här kommer vi vuxna ha också. Jaha, då är vi klara med förberedelserna, Gabriel. Vad duktig du var att hjälpa till, mamma. Gabriel vill ha mat nu. Vill han ha mat, va? Vill inte vänta längre. Eller hur? Här är grabbarna lite fördrink, va? Ja. Som ni ska ge till era kompisar. Ja. God saft, va, grabbar? Mm. Jättefina glas. Ja, de kommer bli så glada över det. Och jag, det är plastglas. Är bordet klart här? Hans dotter är ju domare. Det här blir gott. Vad är det du gjorde där? Så nu ska jag äta det. Kräftor. Ha det bra, hejdå.